Tjena och välkommen till Kurrebergs YouTube-kanal. Idag har vi en friendship juice från Bra. Från Bra Brewing antar jag. De heter bara Bra. Det är ett mikrobryggeri. Här står lite information. Bra är ett mikrobryggeri i Köpenhamn. De har en liten text här. Jag kan läsa det. Fresh and juicy New England IPA, double dry hopped with healthy amounts of Citra, Simcoe och Eldorado. Intressant, låter gott. Så här ser fronten ut. Ganska mysig, trevlig bild tycker jag. Jättetrevlig bild faktiskt. Här är röven. Ja, snygg. Jag gillar sån här. Det är liksom, det är kul. Det är kul, det är liksom... Jag gillar tecknat, eller tecknat, jag kollar inte på, jag är 34 år gammal, jag tittar inte på tecknat, men det är ändå schysst att det är mycket färger och det är en glad burk med andra ord. Den kostar 49 kronor på bolaget, 49,90 då, plus pant, så den är uppe där, i den priskategorin där Apex finns och de är ju jättebra här, så att förväntningarna blir ju då lite högre på den här. Ja, men vi kör igång direkt, ja. Som sagt, det var New England IPA. Fin i färg. Jättefin i färg. Undrar om det är humlebränna i den här. Mycket kolsyra. Väldigt mycket kolsyra. Jag ska ta ett foto. Så. Ja, då kan vi gå direkt. Fyra fingrar, eller tre fingrar, tjockt huvud. Skummet är ju, det ser ut som att den kommer försvinna. Så att den är lite bubblig. Den har ganska mycket kolsyra, som ni ser. Jättemycket kolsyra. Fast små bubblor. Men det är ordentligt med kolsyra, ni ser ju. Så här är en explosion av kolsyra. Det kan vara gott, alltså idag kan det faktiskt vara gott, för nu är jag sugen på lite läskande dryck. Det här kan vara läskande, så ingen fel med det. Annars föredrar jag att kolsyran är på medel till lite låg. Men det här kan vara riktigt trevligt, det här kan vara riktigt trevligt. Vi tar och doftar på den här godingen. Så, dofta. Alltså den är väldigt humlig, man känner att den skulle kunna vara humlebränna sen också. Men nu ska vi vara positiva. Den är humlearomatisk. Mycket grapefrukt, ananas, ljusbröd. Alltså det är en ljus New England IPA. Och jag gillar det, men oftast så risken är att den blir humlebränna på den. Fan vad jag tjatar om humlebränna, men det är ju så det är. Ja. Men den är jättefin i färgen. Den är liksom en oklar, hazy, gul färg. Skitsnyggt. Jag ska kolla i burken om det finns något sediment i botten. Ja, det kanske finns. Eller det finns inte det. Men jag häller upp det sista här också. Får med allt. Så, nu har vi fått med allt och... Det finns en liten sediment i burken, men den får ligga där. Som sagt, jättefin. Ser supergod ut. Och ja, ska man ta kanske hugga i då? Ja, det tycker jag. Vi hugger i. Jag sa ju dofterna, så nu hugger vi i. Skål. Väldigt humlig. Humlearomatisk. Den hade inte humlebränna. Det är bra, positivt. Men den var väldigt lätt. Den var väldigt lätt. Den är inte så fyllig. Den har bra beska. Låg sötma. Med mycket ananas. Och grapefrukt, ljust bröd, lite kryddor. Men att de lyckades att inte göra en humlebränd, det är bra.
Alltså den är god, men den smakar lite för så här, vad ska jag säga. Det är inget unikt med den. Det är många öl där ute som smakar så här, som använder den här gästen och allting likadant. Men de har ju skrivit att de har dubbeltorrhumlat med Citra, det är min favorithumle, Simcoe och Eldorado. Eldoradon kan göra den här lite torra sträva. Den är lite ljusbrödaktiga. Alltså den är god, men det är inget speciellt. Alltså den är fräsch, den är god. Men frågan är vad den får i betyg. Alltså den är ju, jag måste ju ge den betyg i den kategorin där det finns New England IPA. Jag ger ju alltid betyg utifrån vilken kategori det är. Så det här är New England-kategori. Då ger jag betyg utifrån andra New England-stilar. Och då är Amazing Haze. Det är liksom Stigbergets New and Improved. Deras juleljus. Deras Stiggy Fingers. Det finns hur mycket som helst där ute som är riktigt bra. Apex. Alla Apex-dryckerna. Så jag kommer ge ett betyg på, når vi upp till en 3,75, jag vet inte. Den är jättefin i färgen. Om man tittar, ni ser ju färgerna. Riktigt fräsch färgen. Fräsch. Ljus är fin. Men jag får 3,5 i betyg. Den är lite för plain. Priset är lite för högt. Hade den här kanske kostat 34 spänn eller 35, då hade jag kanske sagt, fan, den är rätt nice. Den kan få kanske en 3,75, kanske en 4. Men här spelar faktiskt priset in. Den kostar 50 spänn. Jag förväntar mig Apex-kvalitet nästan. Eller Stigberget, eller O-Brewing, eller du vet. Men det här är liksom mera, det kostar ju att göra en öl, jag förstår ju det, men ja, nej, den får 3,5. Och jag rekommenderar inte den här. Jag rekommenderar att ni köper en Apex istället. Tyvärr, Friends Juice från Bra. Men det är kul att köpa lokalt om ni vägar förbi. Prova, det är kul. Köka in den på Untapp, det är kul. Men det var inte så där, som sagt, det bästa. Det var allt för mig. Ta hand om er. Ha det bra. Hej.